Hej allesammans! Hello! Vi är en från Sverige här. Och en från Norge. Och du lät svensk. Men det är äcke. Det är äcke. Nej. Här är jag, Bianca. Hej Bianca. Och här är du, Eveline. Du är ju influencer, makeup, vad säger man? Makeup artist. Makeup artist och har en YouTube-kanal i Norge då. Ja. Ja, så vi har precis avslutat en video på din kanal. Det har vi gjort. Och vet ni att i Norge säger man, istället för prenumerera säger man abonnera. Ja, du huskar det. Abonnera på kanalen. Helt sjukt. Så att vi har liksom sminkat oss med våra face palettes and på din eyeshadows. Kanal. Och eyeshadows. Yes. Och jag avslutade liksom precis innan jag skulle gå in till fest. Ja. För det är det jag ska göra. Jag har icke läppar, icke mascara. Nej. Och jag har allting förutom läppstift. Jag har på mig Zonoran, våra fantastiska läpppennor som precis har kommit ut. Yes. Okej. Okay. Men ska vi gå in på ögon? Ja. Ja, jag kommer använda våran palett Edgy och Cute. Kanske ska bruka. Men jag tror att du ska använda, blanda lite med mig, för jag tror mina är lite mer när jag mer knullat runt i de här också. Ja, jag kör med mig. Och så ska jag använda våra penslar. Och sen kan det komma en liten surprise här och där. Om ni håller ut sig så ser ni. Yes. Okej, men du är hur gammal? Jag är 27 år. Och det betyder 27 år. Yes. Okej, och hur länge har du varit influensa? Jag har hållit på med YouTube typ i cirka 2 år. Kanske 3, men jag har varit sån influencer i 1 år. 1 år? Ja. Och hur länge har du hållit på med smink? Oj, i ganska många år, kanske 10 år. 10 år. Och vi pratade precis om det nyss, men vad är din alltså favorit del i din sminkrutin? Alltså vi snackade om att man är väldigt glad i basen, alltså foundation och glow och allt alltså det här. Alltså dutta. Mm-hmm. Det är så jävla kul. Men det är nog ögonskugga. Ögonskugga. Ja, då kan jag sitta och blända och blända och blända i evigheter. Alltså jag håller med. Vad är din go to look? Är det det du gör nu? Ja, sån typ det här liksom. Ja, alltså lite varmt, shiny, ja, något varmt, lite shiny på locket. Ja. Mörkare i ytterkant. Ja, älskar. Om ni undrar det skimriga som jag har lagt på mina ögon, så är det ju självklart highlighten i våran classy palett. Mm, så fin. Älskar den. Men om du brukar ju vara i Stockholm säger du? Jag har varit, jag brukar inte vara här väldigt ofta, men jag har varit här cirka 4 gånger för. Och vad tycker du är största skillnaden mellan norska influencers och svenska? Oj. Mm. Mm. Ganska stor skillnad. Är det? Ja. På norska och svenska? Ja. Jag känner att i Sverige är mycket mer lyxus. Har vi lyxiga? Ja, lyxus. Det låter inte så lyxigt. Vad säger det? Lyss. Ja, lyss, lyss. Lyssnar du på det? Jag har hört på dig och nej, och Stella. Nu då är jag förenad med. Men alltså, med Vans. Hallå Vans, måste du visa dig kameran? Även du en tvättis. Ja, en tvättis. Wow. Självklart. Hallå, kom. Ja. Säg hej. De vet ju vem jag är. Ja, men du kan väl säga hej. Man får aldrig något. Hej, gummor. Nej, okay. Så det är mycket mer lyssiga än vad vi. Men vad då, unnar inte ni er i Norge eller? Oj, jo, vi är undervars. Vi bara, we don't share. Va? That we do that. Alltså de visar inte det. Varför inte? Ja, det kan du spöra om. Jag visar det. Men vadå, gillar man inte det i Norge? Jo, jag syns alla ska lika det, men jag följer inte att kanske influencerna i Norge är så väldigt upptatt av det. Men är det fult att skryta? Det är ju egentligen inte det. Jag personligen syns ju inte det. Jag syns man ska visa fram allt man har och inspirera och alltså köra på. Men jag tror kanske någon kan vara lite rädd för för vi skryter ju med en sarkasm. Ja. Mm. Både och. Oj, förlåt. Men jag tror det är lite skillnad. Det har mycket mer det är ju mycket större här. Ja, så det kan på något dra mycket mer möjlighet till flera ting. Det har flera restauranger, det har flera butiker, det har mer av allt. Just det. Vi har liksom mycket Chanel i Norge. Nej. Nu går jag in med blush 2 i cute paletten bara så alla vet.
Jeg har brukt blush 1 og blush 2 nå. Ok, så i Norge så reiser jo vi til Sverige. Ja, altså, lyssna på det her. På harrytur. Nei, men altså, snälla. Harrytur. Harrytur. Det at man drar til Sverige, og så storshopper man masse. Altså, kjøtt, pålegg, smør, melk, hele pakka. Ja, det her sa du ikke forut. Det sant! Kjøtt og pålegg! Ja, det jo det som harrytur. Jeg trodde du skulle si typ så her Louis Vuitton. Nei! H&M. Altså, hva harry på svensk? Men vänta, på riktigt, de åker alltså till Sverige för att köpa pålägg. Pålägg och saus, barnesaus. Va? Och Pepsi och Fanta och alkohol. Men vad är saus på barnesaus? Systembolaget. Vad? Barnesaus. Ja. Vad sa du? Det är saus på barnesaus. Det är så barnesaus. Ja, barnesaus. Jaha. Ja. Men va? Knorr barnesaus. Men gud, det här är det roligaste. Här visste du, det var det jag menade. Det är Ullared deluxe. Det är Ullared. Alltså, jag trodde verkligen att du menade att harrytur var liksom att man åkte på lite lyxigare tur. Åh, nej. Till Stockholm och shoppa på Strandvägen. Tvärt emot. Va? Men alltså, det här, förstår ni hur roligt det här är? Ja. Det och vi som ser norrmän som liksom jätterika, sofistikerade. Men vi är rika fördi vi drar till Sverige ja. På harrytur. Vadå, är ni snåla i Norge? Ja. Sparsamma. Ja, det är ganska många som är det. Och både och då, självklart vi har ju flera typer människor, men det är väldigt många som drar hit för att spara pengar. Alltså det ja men det och det är många som Sverige. Det är många svenskar som drar till Norge för att tjäna pengar. Ja, det är det. I typ ett år och sen kommer de tillbaka. Mm. Alltså kolla vad fin den här blushen är. Helt fantastisk. Jättefin. Men du släpper bror. Vi kan si at jeg slipper noe gøy. Du slipper noe gøy i Norge? Ja. I september. Jeg har faktisk akkurat skrivet en bok da. Nei, men hvor sjukt er ikke det? Ja, hvor sjukt er ikke det? Og hva handler boken om? Makeup. It's the makeup bible. Fy faen, hva trevlig. Og hva får man lære seg der liksom? Beste sminktipsen, typ? Ja, litt på en måte sminke. Ja. Men også liksom generelt beauty. Sånn, hvorfor bruker dagkrem? Hvorfor bruker nattkrem? Okay. Hva serum? Den pakka där och så make-up. Hur vill du ha en chansfråga? Nej, men hur kommer du att få massa bra frågor? Alltså, du har bara frågor. Men okay. Vad är ditt bästa sminktips? Jag tror det bästa är att liksom jobba i tynna lag. Ja. Bygga sig upp till ett resultat istället för att bara köra på med massa med en gång. Exakt. Så är det vanskligare att fjärna än att påföra. Ja. Så jag tror det måste vara det bästa tipset egentligen. Och bruka god hudpleje. Under make-upen. Hudprimer, ja. Hudpleje. Skincare. Ja, just det. Yes. Och mitt bästa tips det är faktiskt att ha riktigt bra borstar. Ja, verktyg. Alltså att ha rätt borstar liksom. Mm. För det blir så himla enkelt och det blir mycket roligare. Och... Ja, enig. Alltså alla ni som har så en borste till en hel look. Nej, det kan inte skönna det. Jag förstår inte. Inte heller. Alltså det är liksom helt... Det går inte an. Brukar man liksom bronzer och blush i nej, samma men... så blir det bara ett söl. Ja, nej jag förstår inte. Nej, jag förstår verkligen inte. Okej. Okay. Är Kaja känd i Norge? Ja, Kaja är ganska känd i Norge för det är så väldigt många som följer dig. Ja, okej. Okay. Och som följer med på Valgrens värld så det är väldigt många som har fått med sig Kaja. Men jag tror att det är någon som är lite rädd för tull. Men det är ingen tull i Norge. Det är ingen tull i Norge. Ingen kommer Norge. Det är bara att köra på. Alltså verkligen. Beställ. Okej, om du fick välja om det är en person som bara kan köpa en produkt från Kaja. Mm. Vilken produkt skulle ni säga då? Om man bara får köpa en produkt från Kaja. Ja. Jag ville kanske sagt ett face palette. Mm, jag skulle nog också säga det. För nu har vi brukt det så mycket. Ja. Både i ansiktet på ögonen. Ja, jag skulle säga en facepalett. Mm. Men jag älskar ju också våra faceborstar. Ja. Men nej, en facepalett. Och jag skulle säga sassy, nej vad säger jag, classy och cute. För cute är så fin som ögonskugga. Mm. Alltså den här highlighten i den där, alltså den är så fin på ögonlocken. Mm. Så att jag skulle är det faktiskt, den du har nu? Nej, jag har faktiskt inte tagit den här gången. Nej. Så motiveringen är... Men jag kan lägga in en bild här på när jag har den på ögonlocken.
som motivering är face palette, för man kan använda den både i ansiktet och ögon skulle. Ja. Och kropp. Och kropp, ja. Ja, och kropp, ja. Det skulle jag säga. Mm. Kanske ska jag göra det, då har jag inte gjort. Nej. Har du någon favoritprodukt från Kaja? Nej, alltså nu är jag ju väldigt glad i det här. Jag ser också för mig att den vill passa väldigt många olika både farger och hudtoner, allt. Men jag är väldigt glad i the eyeshadow palette. Men du har ju fått se en en liten sneak peek. Och där kan det nog bli något väldigt bra som sker. Stay tuned. Stay tuned. Alltså, eller på mig ska ta mascara nu. Jag tror typ också det. Den har inte jag provat. Det blir first impression. För Fransa, du kommer gilla Bibs. Nu jag älskar massa vipper. Massa vipper. Ja, men då kommer du massa tjocka. Aha, då kommer du göra vens. Eller bägge. Jag tar ju båda. Du brukar bägge? Nej, jag tar faktiskt, jag tar bara båda när jag ska ut på fest. Okej. Okay. Jag använder ju alltid nästan bara Bibs, men jag använder ett sample innan jag går in med den riktiga, för att den här är lite torrare och jag gillar att börja med en torr mascara. Oh, den kan jag lika, ja. Men typ den med Vans, den ger sjukt mycket volym och pigment. Så annorledes. Ja, och sen behöver man inte... Kanske jag ska pröva den på det och den på det. Åh, fy fan, vad trevligt. Alltså när man har använt Vans några gånger, den är så lätt. Eller hur? Det går fort liksom. Det går så fort. Ja, alltså när ni använder våra mascaror så vill jag bara ge en heads up till att de är väldigt pigmenterande och en aning blöta i början. Så efter några veckor, efter några gånger, det, jag tycker att det är då mascaran kommer till sin rätta funktion. Men det är därför det är väldigt vanskligt att göra liksom first impression på väldigt många ting. Samma med liksom en foundation, du måste på något sätt bli van till det, mascara, den måste liksom få lov till att exakt få tid att se på något sätt. Någonting jag verkligen vill se, det är normen på fyllan, för alltså för... Då skulle du sett mig på lördag. Vi var ju på Spy Bar samtidigt utan att ens veta om det. Ja, nej, det visste vi inte. Fan. Ja ja. Nästa gång. Ja, men jag kan bara tänka mig hur ni låter alltså när ja, vi är jävligt morsomma. Är riktigt fulla liksom. Ips. Ja, kan man använda läpppennan? Mm. Eller våra läpppennor som läppstift och ingenting annat. Man kan absolut använda, jag har bara våra läpppennor på nu. Och det torkar inte ut? Nej, alltså det som är så sjukt bra med våra läpppennor, som jag och Lovis sa i några videor tidigare, är att Kaja snålade inte på formulan, på läpppennorna. Så det som är så bra med dem är att de är mjuka, pigmenterade, återfuktade, men håller länge. Och de blir inte så där torra och kakiga. Utan de får nästan som en mjuk känsla på läpparna utan att de liksom, ja, men så här försvinner av att man gnuggar ihop läpparna. Mm. I love these läpppennor. Men vad är en klassisk liksom maträtt i Norge? Vi har ju väldigt mycket husmanskost, så här toskagen, köttbullar. Älsk. Det är liksom hemma. Är det? Ja. Men vi har ju alltså sånt till middag, så är det liksom potäter och saus och kött. Potäter och saus. Potäter och saus och kött. Alltså ni låter ju som svenskar fast ni är fulla. Ja. Men då har jag en fråga till. Det här är ju så jävla sjukt. När norska människor tar studenten så åker ni russebuss i en månad. Åh, herregud. Och ni lägger ner typ 1 miljon kronor på de här russebussarna. Ja, nu ska det sägas att det där är de som har extra mycket pengar. För jag träffade ju han William från Skam. På en middag. Och då sa han att de lade ner 1 miljon kronor på deras russebuss. Ja, det vill jag tro. Och russebuss är ju alltså som ett studentflak, fast ni är åker runt. Ni samlas typ massa på ett och samma ställe. Mm. Och så festar ni på de här russebussarna i bara en månad. Mm. Alltså, det är så gøy. Det är så sjukt. Ja, det är så sjukt. Alltså du går samman många, alltså en gäng, ja, och köper en buss. Och så pussar du upp den bussen och bara sätter in det råaste anlägget och soffa och det ena och det andra, och där dricker du från morgon till kvällen i nästan en månad. Det är helt sjukt. Men vadå, under den här tiden ska ni också plugga och göra prov? Ja, ja, i starten så har du ju, ja, du ska det. Alltså hör ni på det? Det är lite vanskligt. En månad. Alltså tänk er ett studentfirande i en hel månad. Dritgöj.
är det så jävla sjukt. Nu kommer jag gå in med färgen Epic Babe. Fast jag fick inte med mig min, så att jag tar ett sample. Mm. Den här var så fin färge. Ja, vad roligt. Mm. Och det som är så roligt med just läpppennor också, att de visar sig så olika på, alltså läpp till läpp. Mm. Du har ju ljusare läpp under till och jag har mörkare läpp. Inte sant? Och jag tog färgen Son of Ran och du tog en lite mer rosa orange färg. Mm-hmm. Majove. Jag har frågat. Det är många svenska tjejer som har någon bild av att norska män är snygga och de är trevliga och framåt. Och så man vill bara släppa svenska män och gå över till Norge. Ja. Är det sant? För akkurat det du sa där, tänker alla om Sverige. Va? I Norge. Så alla norska tjejer, jenter, de vill hit oss och pule. De vill hit och pule? Pule svenske killar. Jag tror att jag är klar. Jag tror också att jag är klar. Jag blev väldigt nöjd. Jag har alltså bara Kaja face palettes på. Jag har en liten blandning, har jag. Jo. Och så tog jag Bibs Boom Boom Lashes. Mm. Love that. Okej, hur ska vi avsluta med en sista fråga? Okej. Last question. Hur många har du legat med? Hemlig. Kul. Hur många har du legat med? 10. Fler. Nej, men några snabba bara. Ska vi ta, men är det inte något sån där man kan läsa från nät, sån där just. När förlorade du oskulden? Ja, jag ska precis. När förlorade du oskulden? Åh, herregud, jag husker inte. 14? 15? 14? Jag var också 15. Okej. Okay. När fick du mens? Samma tid. 13? 12 eller 13? Har du? Jag fick min mens när jag var 13. Väldigt lika. Vad är det dyraste du köpt? Förutom lägenhet och hus. Bil. Vad kostade den? Den går på Google. Tesla. Okej, din dyraste märkesväska? Min dyraste, jag tror att jag har inte en sån kämpe. Jag har en Gucci. Jag har inte. I haven't got myself to a Chanel yet. Men det ska bli. Mm, nästa gång kommer. Ja. Ja. Det löser vi. Då köper du en till mig. Ja. Yeah. Yes. Men alltså, okej. Okay. Och nu vill se hur vi startade hela den här maken. Och ännu mer snack och frågor. Spörsmål. Ja, spörsmål är frågor. Yep. Då går ni in på Evelines kanal. Och så annonserar ni. Nej. Nej. Abonnerar. Ja, ni abonnerar på hennes kanal. Och tack så hemskt mycket för att ni kollade. Nu måste vi alla börja kolla på alla dina videos. Det är väldigt mycket sminkvideos, väldigt mycket tips. Väldigt mycket first impression, vilket är jävligt roligt. Det är grej. Det är skit. Älskar nya produkter. Ja, ah, jag med. Bäst som finns. Puss, puss! Thank you! Goodbye! Bye. Nu gick jag ut av videon. Hon gjorde det. Hon gjorde det.